Hej vloggen. Jag har just kommit från Alex och jo, det blev verkligen inte som planerat. Jo, men ska till han imorgon igen. Blir det hela veckoslutet. Hoppas att det går lite bättre då. Vårt bråk blir bara ungefär värre och värre varje dag som går. Jo, hoppas det blir bättre och så. Idag var inte det ungefär. Inte så mycket. Började skolan med fysik. Det gick som det gick. Verkligen inte bra. Sen efteråt hade vi matta. Direkt samma lärare och allt sånt. Det gick lika skit. Och efter det hade vi modersmål. Där gick vi igenom grammatik och läste böcker. Och sen har även jag färgat utväxten idag så det kanske syns. Skönt. Äntligen. Och saknar salongen så jävligt. Men ja. Hoppas ni har haft en bra dag. Bättre än min i alla fall. Och ni får ta och käka om er.